Ondskan är äntligen tillbaka. Resident Evil 5 är här. Vi har väntat 4 år på femman helt enkelt. Och det är alldeles för länge tycker jag i alla fall. Resident Evil 4 blev hyllat av många som årets bästa spel 2005. Och fick priser både till höger och vänster. Och en riktig klassiker helt enkelt. Nu är Chris Redfield från det första spelet tillbaka och den här gången är han i Afrika. Umbrella-företaget som var den stora skurken sedan tidigare är helt borta. Nu är det istället några bioterrorister som ger sig på världen i olika hörn. Eller är verkligen Umbrella borta? Ja, det får vi väl se senare i spelet kanske. Han har åkt till Afrika där det tydligen har varit någon sorts outbreak med bioterrorism och han jagar en ondskefull man som man tror kan ha, ja, som håller på några hemligheter. Den stora nyheten i Resident Evil 5, det är naturligtvis samarbetsläget som vi inte haft tidigare. Hela spelet är byggt för att man ska spela det tillsammans. Chris Redfield har en partner, Sheva Alomar, en lokal begåvning. Och ja, det går så där när datorn styr henne. Så om du spelar spelet själv så kommer du bli ganska snabbt frustrerad över att hon gör lite fel saker och springer och irrar och du måste springa och försöka rädda henne hela tiden. Men om du däremot spelar med en kompis så blir det genast mycket, mycket bättre. Resident Evil 4 nämnde jag i början och Resident Evil 5 är en direkt fortsättning skulle man kunna säga. Det är de spanska bönderna utbyta mot afrikanska bybor och mycket är så likt. Det är väldigt mycket actionbetoning. Till skillnad från de första spelen i serien som var väldigt skräckbetonade, äventyrsbetonade och mycket pussel och sånt, så är det här mera hagelbössan än hjärnans spel. Och den klassiska spelkontrollen där man är lite stel och det tar lite lång tid att göra saker är med också. Och det bidrar till att hela tiden känslan att de kommer att ta mig nu, de kommer att äta min hjärna. Och det är ju precis som man vill känna sig när man spelar ett Resident Evil-spel. Sammanfattningsvis så skulle jag säga att Resident Evil 5 är lite av en besvikelse. Speciellt om du spelar på egen hand, då skulle jag bara ge dig 3 globar. Om du däremot hittar en kompis som också vill bli lite rädd, så vi sitter antingen i soffan och spelar på delat skärm eller online, då är det genast ett mycket bättre spel som jag ger 4 starka globar och 5 möjliga.